Ja, men hallå där allesammans och välkomna tillbaka till en ny video här på Hockeyprofessorns kanal. Ni ska veta att jag har tänkt att lägga upp en video, men det har krånglat väldigt mycket. Jag har ju tagit mitt lilla break här, för er som har varit med länge så kanske ni har undrat vart jag har varit. Och jag behövde bara ta ett break från NHL. Men nu senaste månaden, strax efter, vad var det, nyår ungefär, så det är nog lite mer än en månad, så har jag börjat spela NHL igen och streamat lite. Så ja, har du inte varit inne på det så får du ju gärna vara den nästa gång. Se till att du kollar när det blir stream. Jag brukar streama ibland på helgerna och sådär. Det beror lite på hur det ligger till. Det har hänt en del i mitt liv och så, men nu har jag faktiskt fått lite motivation igen till att spela spelet. Så därför lägger jag upp den här videon. Och idag, mina damer och herrar, idag så ska vi öppna packs. På grund av att det har krånglat lite och jag inte riktigt har fått tillbaka alla inställningar och sådär, så kommer det här bli en ganska oklippt video. Jag gör den bara för att jag vill verkligen få ut den så att ni kan se. Så ja, ha i åtanke att det är på det viset. Så det blir inte så fancy som det brukar. Men ja, vi behöver inte orda så mycket mer om det. Vi går över och så ska vi öppna lite packs. Nu ska vi se, nu har jag tappat bort kontrollen här. Men den är här nere, så det är som det är. Jag kommer försöka göra en liten recap-video nu när jag har fått igång mitt videoredigeringsprogram och så. Så kan du få se lite gameplay och sådana grejer. Orkar ni inte vänta på det så kommer jag nog streama under helgen, lördag, söndag skulle jag tippa på. Så håll utkik efter det. Men vi har fått lite packs i alla fall som vi ska hämta här. Och jag fick börja i division faktiskt när jag körde mina första matcher. Det första gången jag var nere så lågt i Rivals. Och ja, det berodde ju till stor del att jag hade ett väldigt dåligt lag när jag började mitt i januari och förmöta dem som hade Team of the Year-spelare och sådär. Men vi har kämpat oss. Lite tung problem här tror jag när jag pratar. Sak samma. Men vi har kämpat oss uppåt, så nu är jag faktiskt till nästa vecka uppe i division 3 i alla fall. Och vi börjar nästan närma oss division 2, så vi får se. Men nästa vecka kommer det bli ännu bättre rewards. Jag blev ultimate den här veckan, men ja, det blev inga ultimate packs ändå. Men som det ser ut här så kan vi väl kolla lite. Jag har Kuzmenko, så heter han. Ja, Kuzmenko. Han har jag som jag försöker sälja, men han blir inte av med. Jag har 361k som jag lyckas få ihop. Så det är ju 500k. Sen har vi en Marian Hossa som man kan få mellan 200-250k. Så det finns lite liquid som man kan säga i det här laget. Och så här ser laget ut just nu. Ni, spoiler alert, ni som inte vill se, utan vill se lite mer av hur det har utvecklats. Ni har säkert sett nu. Men sak samma, kolla på den videon också när den kommer. Så ser laget ut lite snabbt. Så har ni något tips på hur jag skulle kunna utveckla det utifrån vad vi får här, ja, då vill jag att du säger till. Men vi har några packs här. Vi har fått lite från Squad Bell också. Vi kan börja med de här. Det är ju ganska mycket nya grejer i. Bland annat sådana här som man kan lämna in för att få något Diamond Collectible. Allt möjligt vad det nu är. Men det är som det är. Men vi har ett base pack. Vi har en premium gold player. Vi har Jumbo Elite Players pack. Ja, det är det vi har. Och sen så har vi 6 stycken Champs Collectibles. Vi kanske gör någonting med. Beroende på vad vi får. Jag vill ha lite content när jag väl gör det. För jag packar rätt bra saker. Som jag kommer visa i nästa video. Bland annat ikoner och bra X-Factor-spelare och sådär. Vi kanske till och med kan göra en till X-Factor. Jag kan inte lova det. Det beror lite på vad vi får i våra packs. Men det här var ju ett väldigt dåligt basepack. Visst, en 82, men nej, det var ingenting att göra med. Vi tar Premium One Gold Player. Och se om det blir någonting med den. Nej. En Dylan Strome. Vad tycker ni förresten om NHL? Ni som har spelat. Jag så här personligen kan tycka att det finns en hel del grejer som är bättre på det här spelet. Sen så finns det vissa som är lite mer halvkonstiga. Jag tycker att det blir lite arkadigt med nya tacklingarna och sådär. Men generellt så tycker jag faktiskt att det är bra. Vi kör den här Mega Players Pack. 30 spelare. Det här är perfekt för att göra en X-Factor, kom jag på nu. Jag visste inte att jag fick det här. Men det här gör så att jag får fodder till att göra det. Så vi kommer göra en X-Factor efter det här också. Det kommer vi göra. Det här
visst det är 30 spelare, men jag tror bara det är 5 stycken som är 80 plus. Så vi får en Mikael Granlund, det är ju absolut ingenting att ha. Men i det här packet så har jag faktiskt fått bra, jag kommer inte ihåg vad det var, men jag har fått bra i just det här packet. Men återigen, det som jag tycker med Noel som är lite speciellt, det är att cross-crease-passningar som har varit någonting som 83 Marchand fick vi, någonting som har liksom, hur ska vi säga det, varit en het debatt kring, att det har varit för enkelt att göra mål på cross-crease, alltså ett pass som går sida till sida och så direkt skott. Och ja, det har varit enkelt. Det har varit liksom den enklaste vägen att göra mål. Det blir oftast mål när ett sånt pass kommer. Och det i sig... Åh! Ja. En Victor Edvard. Anledningen till att jag inte blir superglad är för att jag har en Victor Edvard. Men jag inser att då får jag ju skicka hand åt helskott av den jag redan har. Det är ju ännu bättre. Det är ju ännu bättre. 93 Victor Edvard. Det är typ den bästa backen i spelet. Det tackar vi för. Det är Päcklack. Jajamän, och för er som också har lagt märke till det, Victor Hedman, han har blivit 3 cm längre från förespelet, för han var 1,98 förra. Han har växt på äldre dagar. När man fyller 32, det är väldigt bra ålder ska ni veta, då växer man 3 cm. Tillbaka till det här blev väldigt av mig när vi fick en Victor Hedman, men tillbaka till det jag pratade om med spelet. Med cross-crease. Jag tycker inte problemet förut har varit att cross-crease-passerna, alltså sidledspasserna och ett direktskott har varit för overpowered. Det tycker jag absolut inte. För det är den bästa målchansen du kan få i vanlig hockey. Däremot så tycker jag att problemet har varit att det är för enkelt att få igenom passningarna även fast man har stått i passningslinje och såna här grejer. Att man har kunnat passa igenom spelare mer eller mindre. Och jag tycker ju att det är det problemet man ska ta bort. Men jag tycker på det här spelet så har de tagit bort att, alltså, det är så många gånger jag har fått en perfekt one-timer-läge och målvakten bara flyttar över och gör en superräddning, oavsett hur bra målvakten är och oavsett om man har bra en guldig one-timer på, liksom de har ability och allt det här. Så det är väl, det tycker jag väl är ett steg i fel riktning. Det tycker jag istället att det skulle vara lättare att försvara emot dem. Men när man väl får läget så smäller det. Har du något annat du tänker? Då får du gärna ta det. Vi får se vad vi får här. Vi kanske ska ha lite fokus med tanke på att vi fick en 93 Hedman. Det är faktiskt det bästa kortet jag har packat i det här spelet. Jag ska vara väldigt nöjd, men samtidigt är jag så jävla glad för att prata. Connor Pickard på Riley Damiani. Ja, just det. Vad stod det? Rakolainen. Det var faktiskt en med Rakolainen. Det var ett riktigt bra finländskt namn. Nu ska vi se det. Holtze på vi. Japp. Så där. Ja, det var inte lika bra i det där, men vi fick en jäkla massa fodder. Vi fortsätter med de här då. Det är 20 guldspelare. Och 18 utav dem är 80 plus. Så det kan smälla. Det kan smälla. Troligtvis, om det har varit som förut, så får jag inte lika bra i det här. Utan man... det är ett svenskt tema idag. Joel Eriksson Ek. Det här kanske vi ska använda i helgen också. Nu helt plötsligt så har jag ett helt nytt lag här. Det här är ju... Han är inte så bra på teka, tyvärr. Han är ingen center. Men ja. Han går ju att spela in fjärde line i alla fall. Men 89 Joel Eriksson Ek. Eller så är han väldigt bra på. Ja, någonting utav det. Vi har riktigt fin Päcklack här. Al McKinnis, en ikon. Ja, det är inte så mycket att ha. Vi sa att det var ett svenskt tema, va? Det sa vi. Mina backar är lösta för den här helgen. Det går ju att få bättre, men i tredje backparet så har jag en 86a. Så det är en uppgradering med Rasmus Stalin. Och Rasmus Stalin är riktigt bra med. Alltså, svensk tema, det är mycket lila här. Det är det bästa packsen jag har öppnat. Jag har packlack innan, men fan i mig. När jag ska spela in en video så här, då blir det ännu bättre. Vad får vi mer då? Kan vi få någon mer svensk? Vad har vi för svenskar som är bra att få? Jag vet inte, men två purples är det. 2-9.
två till nio som är roliga spelare som jag troligtvis kan använda. Det är Joel Eriksson Ek möjligtvis jag skickar in så att jag kan uppgradera lite spelare. Men vi tar det sista här så får vi se vad det blir. Och sen så ska vi öppna X-Factor. Vi får se vad det blir för fint. Oh, en till! Ja, men Zuccarello. Det är ju halvsvensk i alla fall. Vi ska se Zuccarello. Ja, men det är ett bra 86-kort. Han är lite liten, men det är skön att ha och så. Men ja, det är nog mest body. Men fyra lila här alltså. Fyra lila på fyra packs. Det är inte ofta man får det. Får vi se om vi är med Nekblad på. En till Victor Hedman. Dublett alltså. Det borde vara som på FIFA att om de är promo, alltså Team of the Week eller i promo, då kan man inte få dem. Men här var det inte så. Janek, nu får vi se då. Trevor Linden, det sista då. Det sista. Blir det då? Nej. Men jag ska vara nöjd. Jag ska vara nöjd. 100%. 100% nöjd. Vi kommer troligtvis inte göra någonting, eller vi får se. Vi slänger in dem här. Vad heter han? Bedard. Heter han är ju ingenting märkvärdigt egentligen. Vi slänger in Joel Eriksson Ek här. Här har vi honom. Nylander vill jag faktiskt uppgradera. Vi får se vad vi gör med han. Det kommer ju inte se ut så här. Kevin Fiala ska ju neråt i hierarkin. Den här rackaren Charlie Coyle har bara varit för att få lite göra lite objektivt och så. Men vi slänger in Zuccarello här också. Så gör vi det. Vi har ju möjlighet att uppgradera cellerna. Det har inte börjat med än. Men vi har till exempel möjlighet att uppgradera Connor McDavid här. Fyra collectibles behövs. Och Hedman här. Vart har vi Hedman? Han är inte ens inne, men vi har en Victor Hedman. Så vi kan ta bort Werenski här. Vi ska ta bort två stycken där till och med. Eftersom vi har fått två left backar som är svenska. Men som ni ser här, vi har ju en Victor Hedman 89. Han kommer ju sälja av hans collectibles. För den här är ju bra mycket bättre att ha. Det är svårt att hitta en bättre lirare. Vi kommer till och med ta bort Myers för Chabot är det bra för objectives som vi har just nu. Och han är en rating bättre, men han är inte han är writare som egentligen behövs. Men så här, vi bara slänger in dem. Så ser det ut. Det ser riktigt, riktigt bra ut. Det ser riktigt bra ut. Men vi går vidare och så gör vi en X-Factor. Vi gör en X-Factor och sen får vi se vad vi får för något gött där. Här borta. Vi har 32 spelare här så med tanke på de här 30 gånger packsen så ja, vi har tillräckligt. Så vi slänger in, vi ska kanske dubbelkolla i och för sig. Så vi inte har fått med någon annan skit här. Men jag har ju fått ganska bra X-Factor sen så länge så jag vet inte vad jag egentligen skulle vilja ha. Vad tänker ni? Vad är bra? Jag vet inte. Men vi ser om vi får någonting trevligt här. Det märks när vi får dem. Jo, Drew Doughty, det vill man ju ha givetvis. Panarin, ja. Det är väl ett kul kort, men nej, för tjena, make it snappy. Ja, vill man uppgradera honom? Han är lite liten, men annars så är det ju ett bra kort. Vi kör nästa här. Vad blir det? Drew Doughty, ja det är klart. Det är klart. Det är klart. Och anledningen till att det är klart, det är för att 99. Ja, han kan bli 99. Han har 99 på allt förutom face-offs och fighting skills. Det är en ganska bra back att få. Så då säljer jag av lite saker. Och nu känner jag att nu behöver jag inte öppna något annat. Utan nu ryker alla Hurt Champs Collectibles. Det ryker rakt in i Power-up Collectibles. Så att jag kan få upp det Drew Doughty lite. Och alltså det här är helt sjukt. Det här är väl det bästa jag hade kunnat önska. Det här är nog det bästa jag kunde önska i mina packs. Har du några liksom, tips och tricks på vad jag ska göra? Eller är det någonting du vill se? Är det någonting du frågar? Ja, men kom in i streamen nu under helgen. Jag streamar både på YouTube och Twitch. Annars så kan du gärna lämna lite tips på vad jag ska göra med mina coins. Till exempel, ska jag köpa Power-up Collectibles eller ska jag köpa någon riktigt, riktigt bra lirare? Jag ska spara till eventet ikväll. Vem vet?
Men bara för att se om du har kollat så här långt, så tycker jag att du kan ju skriva vilken din favoritspelare i NHL är. Eller ja, det kan vara SHL också, men skriv det här nere så att jag ser att du har sett hela vägen. Men förutom det hörni, så får ni ha det gött, så hörs vi i nästa video eller på streamen. Hej!